utrymme igen att utmana. Sätter den till Jensen. Och här är det Takacho kan ta emot den. Ja, det är oerhört nära att Landskrona tar ledningen här genom kulturbäraren, som du kallar honom, Alexander Takacho. Jättefint anfall av Landskrona. Ja, fastnar där på Filip Olsson. Som sen går omkull. Och det kommer en frisparkssignal för det. Ja, vi har en varning också. Jagas ordentligt där av Hovsö. Han träffar lite för mycket av Weber där och då blir han varnad. Ja, det är en tuff spelare Hovsö, det vet vi om att han är. Mittbacken som man har sett under så många år. Löper. Oh, då kommer det retur rätt ut till Kajed! Och det är 1-0 för HIF. Ja, kommer det löper. Nytt läge, skicka in den! Och då är det en jättefin räddning ifrån Kadura när Karjalainen skjuter. Landgren med nästa boll in. Kommer här då ifrån Henriksson. Den är ganska bra slagen och här är det farligt. Framför mål! Och den räddas två gånger om på mållinjen. Det är oerhört nära. Ja, fint gjort här nu av Pettersson. Störs lite grann där av Rasmus Jönsson som kommer att bli varnad. Jag tror faktiskt det är Kajed som kommer bli varnad i första läget som är på väg att stoppa ett lovande anfall. Och det är helt fram. Och fortsätter. Och får den där frisparken. Bra utdelning. Mm. Och jag tycker den här halvleken börjar lite grann som första halvleken. Första 10 minuter och kvart kanske Landskrona är det bättre laget. Sen så blir det också att HIF får den här chansen. Där de redan... Vandenhurk får den inte med sig. Jensen träffas sent av Henriksson. Som då blir varnad. Ja, man ska ligga tajt på Jensen absolut, men det här är en vårdslös tackling. Ja. Löper. Går ner där och det är nytt kort. Det är på Alexander Tkachdi. Hans första gula för säsongen ända. Framför HIF, vilket jag tror HIF trivs ganska bra med. En varning blir det på Kalle Joelsson. Han tar lite för lång tid på sig där. Hans första gula för säsongen. Lundberg. Här är nu till löpe. Ottosson. Murbäck försöker förlänga. Jensen nära att få den med sig. Men det är Rasmus Jönsson som får undan den. Och där är matchen sen över. Och det blir lite...